Välkommen tillbaka. Jag går igenom ju addition och subtraktion av bråktal denna gången ut de här olika nämnare. Det finns två sätt att göra det. Jag ska ge det enklaste först, till exempel en halv. Addera med en fjärdedel. Om man ser att en av nämnarna går in på en av de nämnarna, till exempel den tänker på 2 och 4. Jag vet att om jag ska multiplicera 2 med 2 så får jag 4 direkt. Okej? Så behöver jag inte röra en fjärdedel där. Det är 2 där. Okej, då har jag 3 fjärdedelar. Jag ska skriva en gång till. En halv plus en fjärdedel. Logisk, ni behöver inte ens kunna tänka och räkna att en fjärdedel och en halv är ju 3 fjärdedelar. Jag har många elever som skriver så här, 2 åttondelar. Då blir det en fjärdedel då om jag ska förkorta den. Men ja, ni kanske inser att det är inte det bästa. Okej, vad är ett annat sätt att göra då? I det sammanhanget som man kan inte hitta det talet eller det annan nämnare till den annan nämnare. Så det är lika bra också att multiplicera båda med det andra nämnare. Till exempel 2 multiplicerar med 4. Jag är så fattig med mitt ord just nu. Har överseende med det. Jag lär mig fortfarande svenska. Så har jag 2 där. Och 2. Så har jag ju 4 där. Plus 2 är 4 åttondelar. Och sen har jag 2 fjärdedelar där. Som ni ser. Då får jag 6. Ja. 2 åttondelar. Förlåt. 2 åttondelar. Så har jag 6 åttondelar. Men den här man kan förkorta med 2. Med 2 så har jag 3 fjärdedelar som vi hade innan. Det går att göra den här. Skillnaden bara är att det är jättesvårt att räkna med stora tal. Det är den som är inte så bra med den. Okej, vi tar några exempel till. Till exempel en halv. Så 3 med 3 åttondelar. Till exempel. Så 2 går in direkt till 8 genom att multiplicera med 4. Båda täljare och nämnare ska vi multiplicera med 4. Så har vi 4 åttondelar. Så 3 med 3 åttondelar. Så får vi 1 åttondel. Okej. Mer. Exempel kanske som vi kan titta. Vi har ju 3 fjärdedelar. Addera med en tredjedel. Som vi ser här nu. Jag har ingen gemensam till dem. Men jag kan hitta den enklaste eller minsta av dem gemensam. Den kallas ju minsta gemensamma nämnaren. Så om jag förlänger 4. Så med 2 så får jag 8 och sen kommer jag till 12. Och 3, om jag förlänger den så kommer jag 6, 9 och sen 12. Ser jag att jag har kommit till 12, bägge 2. Men vad kan man göra då? Och då kan man multiplicera 4 med 3. Alltså 4 gånger 3 är ju 12. Och gör jag också med nätäljaren. Och med 3 med 4. Det gör jag också med täljaren. Så här är det 9 tolftedelar. Och där med 4 tolftedelar. Då har jag 13 tolftedelar. Om din lärare säger att du ska omvandla den i blandad form. Då får du göra det. Då måste du göra det. Så har jag 1 och 1 tolftedel. Alltså hur många 12 får plats i 13, det är bara en gång. Och
resten blir 1. Jag ska prova lite till. Om jag kan hitta några grejer i en bok som jag kan använda. Nej, inte så mycket i er bok. Men vi tar den här. 3/7. Subtrahera med 4/9 till exempel. Det finns inte gemensamt med den förutom vi multiplicerar med 9 där. Med 9. Och sen här är det 7 och det är 7. Så får vi exakt samma. 9 gånger 7 är ju 63. 63 så har vi 27 där. Och sen vi har ju 28 där. 63. Och sen har vi 28 minus 20, 27 minus 28 är negativ 1 av 63. Vi har ju gått igenom negativa tal i kapitel 2. Så även här, även bråktalet kan ha negativ värde. Tror jag stannar där och nästa gång så går jag igenom multiplikation och division av, eller bara multiplikation av bråktal. Vi ses då.